När jag runkar och får utlösning så är den genomskinlig. Är det något fel då eller har det med åldern att göra? Från en 11-årig kille. Hej 11-åriga kille. Det är absolut inget fel med dig. Utlösningen ser olika ut för olika personer. Och en del har genomskinlig utlösning, som du har. Men det kan också vara olika från gång till gång. Ibland är den liksom vattnigare och mer genomskinlig. Andra gånger tjockare. Och när den är lite tjockare är utlösningen oftast vit, gråvit eller har en dragning åt gult. Vad beror det här på då? Jo, det är så att utlösningen består av flera olika vätskor. Och hur den då ser ut beror på hur de här olika vätskorna blandas och hur mycket det är av dem. Men för din del kan det också ha med åldern att göra. När man börjar få utlösning är den ofta lite genomskinlig den första tiden.